Hallå! Ni vet om det och jag vet om det att sossarna, de tycker om att brunsmeta andra partier. Men de är ganska brunsmetade själv och jag ska berätta varför. Så här är det. Och det är utav den här anledningen som sossarna är brunsmetade men försöker skylla över det genom att brunsmeta andra partier. En dag så var Stefan Löfven ute och promenerade. Plötsligt så såg han något brunt på marken. Han tog upp det och han luktade på det. Det luktar bajs, sa han för sig själv då. Sen kände han lite på det. Det känns som bajs, sa han för sig själv då. Sen smakade han till och med på det. Det smakar bajs, sa han för sig själv. Och så la han ner det på marken igen och så sa han högt och tydligt: Vilken tur att jag inte trampade i det.